Bröder och systrar, idag samlas vi till ekumenisk gudstjänst. Till gudstjänst i böneveckan för kristen enhet. Och enheten är ju extra svår att visa när vi inte får vara hur många som helst på samma ställe. Men i tankar och böner förenas vi ändå med varandra här i kyrkan, var och en framför sin dataskärm och andra kristna runt om i hela världen i just de här dagarna. För att visa att vi vill vara ett. Den här böneveckan har förberetts av Mellanösterns kristna råd. Och som nyckeltext har de valt texten om när stjärntydarna kommer till Jesusbarnet och utbrister att vi har sett hans stjärna i östern och har kommit för att hylla honom. Och på samma sätt samlas vi och förenas kring Jesusbarnet. Och vi ber att vi ska få förenas med varandra, alla vi som kommer från eller sitter i norr och söder, öster och väster, gamla och unga, män och kvinnor, för att böja oss ner inför Kristusbarnet och hylla honom som vår himmelske kung. Amen. Prisa dig, vår Herre, skapare av himmel och jord, för att du har tänt hoppets ljus på himlen. Du skilde ljuset från mörkret och skapade tecken för att markera heliga tider, dagar och år. Du dekorerade himlavalvet med stjärnor. Hur underbara är inte dina verk. Himlarna förkunnar din ära och himlavalvet vittnar om dina händers verk. Vi ärar dig, vår Herre. Vi prisar dig för att du inte har övergett oss trots vårt uppror mot dig, utan sänt din son för att leda oss från vårt mörker och bli vårt ljus och vår frälsning. I honom var livet och livet var människornas ljus, och ljuset lyser i mörkret. Vi lovar dig, vår Herre. Vi tillber dig, vår Gud, för att du i kraften av den helige ande följer oss genom våra livskaos. Du lyser upp våra stigar och ger oss visdom och tro i en värld av otro och tvivel. Vi tillber dig, vår Gud. Vi tackar dig, vår Gud, för att du har sänt oss i världen för att återspegla detta ljus runt omkring oss
och för att genom våra skilda kyrkor och olika kulturer vittna om Jesus, den enda sanne kungen, och ge oss själva åt honom. Vi tackar dig, vår Gud. Den här gudstjänstens evangelietext är hämtad från Matteus evangeliet och det är från det andra kapitlet, vers 1-12. När Jesus hade fötts i Betlehem i Judén på kung Herodes tid kom några österländska stjärntydare till Jerusalem och frågade: "Var finns judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och kommer för att hylla honom." När kung Herodes hörde detta blev han oroad och hela Jerusalem med honom. Han samlade alla folkets överste präster och skriftlärda och frågade dem var Messias skulle födas. De svarade: "I Betlehem i Judén, ty det står skrivet hos profeten: Du Betlehem i Judaland är ingalunda ringast bland hövdingar i Juda, ty från dig ska det komma en hövding, en herde för mitt folk Israel." Då kallade Herodes i hemlighet till sig stjärntydarna och förhörde sig noga om hur länge stjärnan hade varit synlig. Sedan skickade han dem till Betlehem. "Bege er dit och ta noga reda på allt om barnet", sa han. "Och underrätta mig när ni har hittat honom, så att också jag kan komma dit och hylla honom." Efter att ha lyssnat till kungen gav de sig iväg. Och stjärnan som de hade sett gå upp gick före dem tills den slutligen stannade över den plats där barnet var. När de såg stjärnan fylldes de av stor glädje. De gick in i huset och där fann de barnet och Maria, hans mor, och föll ner och hyllade honom. De öppnade sina kistor och räckte fram gåvor, guld och rökelse och myrra. I en dröm blev de sedan tillsagda att inte återvända till Herodes. Och de tog en annan väg hem till sitt land. Steg ner i vårt mörker så att jag kunde se skönhet som väckte mitt hjärtas beundran, hopp om ett liv nära dig. Jag kommer för känner
När stjärntydarna var på väg hem till Betlehem så hade ju de blivit ledda att ta en annan väg. Och Gud, han ser ju och hör allt. Och ingenting i skapelsen är dolt för Guds ögon. Allt är blottlagt och avslöjat inför honom. Så han skulle ju inte låta någonting ont få hända Jesus som kom till världen för att ge oss ett hopp. Och stjärntydarna hade blivit kallade för att tillbe och välkomna en konung. Därför så var ju också Gud tvungen att skydda Jesus ifrån Herodes som hade onda avsikter. Vi vet ju inte vad stjärntydarna tänkte när de uppmanades att ta en annan väg. Men de gjorde ett gemensamt beslut. De valde att följa det Gud hade uppenbarat i en dröm. Precis som stjärntydarna är tvungna, eller var tvungna, att ompröva ett beslut. Nu fick de ju ta en annan väg hem. Men det mest naturliga hade ju varit att de hade tagit samma väg hem. Och så är det ju ofta också för oss och i vårat liv. Kanske när vi är på väg någonstans. Att man gör på ett sätt som man alltid har gjort. Som man är van att göra. När man är ute och går eller ute och åker någonstans. Så tar man ju ofta samma väg som man har gjort tidigare. För man vet hur man ska hitta tillbaka hem. Man gör som man alltid har gjort för att man känner sig trygg med det. Då är det ju ingen risk att man går vilse. Och visst känns det tryggt. Det kan man inte förneka. Men om man aldrig provar en ny väg, då kommer man ju inte heller att lära sig nya vägar. Finns det verkligen flera vägar? Och kan det verkligen vara lika bra som det var innan? Men om man har bestämt sig för att pröva en ny väg, då kan det vara bra att ha en karta som kan visa flera vägar. En orienterare, han använder ju sin kompass. Men har man inte lärt sig hur man använder en kompass, då tjänar det ju ingenting till. Och likadant är det när man läser en karta. Om man inte vet hur man läser en karta, då fyller den ju inte heller någon funktion. Så man måste förstå hur man använder den. Idag så har vi ju moderna hjälpmedel, GPS, och det kan man ju ladda ner via en app. Och där är det en karta också som kan tala om var någonstans du är. Den kan lokalisera var du befinner dig. Och där kan du också få hjälp med vart du kanske ska gå. Den kan till och med tala om hur du ska gå. Om du ska gå höger eller vänster eller rakt fram. Vare sig du använder en bil, cykel eller går, så kan den hjälpa dig. Men nu gäller det ju också att den här GPSen eller kartan är uppladdad eller ny. Uppdaterad som man säger. Det ska ju vara uppdaterat för att det ska liksom fungera. Det fick jag uppleva själv en period när jag bodde utomlands. Så var jag uppe i bergen med en grupp turister som jag var guide åt. GPSen slutade att fungera.
och jag varit väldigt stressad i den här situationen. Jag vill ju absolut inte visa för någon annan vad jag kämpade med och den här rädslan som kom över mig. Så jag ropade till Gud i mitt inre. Hjälp mig Gud, hjälp mig och led mig rätt. Så att inte de andra upptäcker att vi har kommit helt fel. Det löste sig på ett fantastiskt sätt. Och den här resan slutade bra. Jag avslöjade aldrig vad som hade hänt. Men jag tackade verkligen Gud som ledde mig ut från den här platsen. Jag hamnade visserligen i en akut situation och jag ropade till Gud om vägledning. Och ibland kan vi hamna i situationer som är så svåra att vi kan inte se någon utväg. Och ibland säger man att nu har man kommit till vägs ände. Ordet vägs ände är synonymt med till exempel nå sin brytpunkt. Men som alltid när det kommer till språk så finns det nyanser och i vilket sammanhang då ett ord förekommer. Man kommer hit, men man kommer inte längre. Man kan inte heller tänka sig något annat sätt. Ja, för att veta det så har man förmodligen provat av erfarenhet. Men ibland så kanske man måste ompröva ett beslut för att kunna ta nya beslut. Om man gör som man alltid har gjort så får man ju samma resultat som man har alltid gjort. Ja, om resultatet är det önskvärda. Om man inte vill något annat, då är det ju bra. Men om resultatet är mindre önskvärt, då är det ju dumdristigt. Ibland så måste man släppa taget om något. Också för att ge någonting nytt plats. Ovilja till förändring bottnar oftast i otrygghet. Oftast handlar det i grund och botten att man vill känna trygghet. Man vill göra som man alltid har gjort. Och man blir lite osäker när det blir en förändring. Man känner inte igen sig. Och man vet inte heller hur det kommer att bli. Men om man inte vet hur saker och ting kommer att bli, då kan man ju inte föreställa sig att det kanske kan bli någonting bra också. Våra känslor tar lätt över och det kan ibland vara ett stort hinder för att ta oss framåt. En förändring kan beskrivas som en resa. Det finns ett mål, det finns en slutpunkt för destinationen. Något kan ändå göras för det som är framåt. Man har den här startpunkten som är nyläget. Och så har man en resa framför sig. Men hur den resan ser ut, det skiljer sig åt. Gud ledde de visa männen på ett annat sätt från början. Genom en stjärna. Sen ledde han dem på ett annat sätt på vägen hem. Gud använder inte alltid samma sätt att leda. För Gud är mångfaldig. När vi låter Gud leda oss så kanske det inte alltid blir som vi tror. Att begränsa Gud är ett misstag. Du kan inte begränsa honom.
Om du säger att det är omöjligt, begränsar du Gud. För han säger att för honom är ingenting omöjligt. Gud vill möta oss där vi är och i den situation vi befinner oss i. Han vill hjälpa, inte begränsa. Gud är miraklernas Gud. Han är inte begränsad till tid, till plats, till rum. Låt Gud vara din kompass, precis som han var för de visa männen. Det som är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Men överlåt din väg till Herren och lita på att han är även med dig i det nya. Amen. I tro och förtröstan så kommer vi inför Gud och ber till honom som är Fader, Son och Helig Ande. Stjärntydarna kom från österns länder för att hylla Jesus och bära fram särskilda gåvor från sina kulturer och länder. Vi ber idag för alla kristna församlingar runt om i världen, i all deras mångfald, i gudstjänstliv och traditioner. Herre, vi ber att du ska bevara dessa skatter
särskilt i de områden i världen där närvaron och överlevnaden för de kristna är hotad av våld och förtryck. Herre, efter stjärntydarnas besök fick den heliga familjen uppleva att fly sitt land genom ödemarker och bli flyktingar i Egyptens land. Vi ber för alla flyktingar och för dem som är rotlösa i vår värld. Ge oss kraft, Herre, att visa gästfrihet mot dem som har fördrivits från sina hem, och ge oss välkomnandets ande i möte med dem som söker efter en säker tillflyktsort. Herre, stjärntydarna tog en annan väg när de återvände till sina hem. Vi ber för våra kyrkor i en värld av förändring. Herre, hjälp oss att finna nya och kreativa vägar för att följa dig och vittna om dig så att världen kan tro. Herre, när stjärntydarna såg det heliga barnet fylldes de av stor glädje. Himmelske fader, fäst våra ögon på honom så att vi inte förlorar vår väg. Förena oss i Herren Jesus, som är vägen, sanningen och livet, och som har lärt oss att be. Vår fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss gå och leva som ljusets barn.
Ty frukten och ljuset finns i allt det som är gott och rätt och sant. Låt oss inte ta del i mörkrets gärningar, utan låt oss vakna så att Kristus kan låta sitt ansikte lysa över oss. Frid och kärlek i tron från Gud, Fadern och Sonen och den helige Anden. Och nåd till oss alla. Amen.